Välkomna tillbaka allihopa till en ny video här på min kanal. Och ni som säger så här, vad fan säger han i början? Jag vet inte vad han säger, vad kan han inte prata eller så? Vad håller han på med? Jag vet, jag gör det med flit för att folk ska undra och vissa vet inte. Men ibland säger det tydligt, ibland säger det inte tydligt. Men hörni, välkomna tillbaks. Idag ska vi gå igenom ganska mycket på mitt konto. Jag har inte varit inne på mitt konto på väldigt, väldigt länge. Vi kan gå in och kika på det nu. Så det är att jag ska hämta nya kort. Jag har fått Champions, vi har massa specialkort för footies och allting möjligt. Jag har gratis sprack från EA och allting sånt där. Så vi ska gå igenom allt sånt just nu. När ni ser den här videon så är det fredag. Och ikväll 19.00 vet jag inte riktigt var det kommer komma ut. Men jag tror att jag kommer vara live då. De kanske släpper någonting nytt med nya veckomålsättningar. Eller typ någon grej till footies eller någonting. Så jag ska komma alltså vara live då förhoppningsvis. Är jag inte live så vet ni varför, att jag är lite lat och ibland så pallar jag inte vara live. Men jag ska försöka i alla fall. Det jag vill säga med det är att det kanske kommer någonting nytt på kvällen som jag inte har en aning om just nu när jag spelar in det här dagen innan liksom. Men i alla fall, vi tar och hämtar mina kort här. Jag vet inte vad det här är. Jo, just det. Jag får mina rusta på spelarval här. Snabb springare i footies. Alla har fått det här spelarvalet till sitt konto. Och det är de här tre spelarna: Keita, Balde, Diao, Luzano och Gelson Martins. Och vi alla kommer få välja en spelare. En av de här kommer antingen bli SPC, veckomålsättning, eller om man kommer packa dem. Vi vet inte hur EA kommer välja att göra det här. Men en solklar för mig, Lozano, för han inte fått något bra kort i år. Vi väljer honom, Cash blir också lite glad, så han kommer välja där. Vi kommer alltså få lyckas lusta på flera sådana där under hela tiden footies är. Jag vet inte hur länge footies är. Någon som vet hur länge footies är, vet jag, skriver i kommentarerna. Men vi får i alla fall rusta på det så som vi själva vill. Så jag valde att Lozano, att vi röstar på honom. Vi kan börja truppbyggutmaningar också, av lite grejer att göra här. Nyckelmatcher har vi, via footiesvaldagen. Då kan man få ett 45k-pack. Och sen här hörni, just det, man kan få en garanterad spelare i fokus. Jag tänkte att varför ska jag inte göra det här? Så jag har faktiskt förberett med en skåd som jag har här. Titta. Jag hade Smolov i min klubb sedan långt tillbaka, obytbar. Till och med spelat med honom. Sen har vi alla de här kottarna redan i klubben. Så jag tänkte att jag tar och lämnar in det här. 83 betyg, en spelare i fokus, 55 i kemin och sånt där. Så vi har den. Man kan få Cristiano Ronaldo, Joao Cancelo. Och så kan man få en Volley också. Så här, jättedåliga spelare. Men jag tror jag kommer göra footiesvaldagen lite senare, kanske in i stream, eller om vi kommer göra det senare i den här videon. För vi har faktiskt Weekly League och Division Rivals Rewards att öppna. Men innan vi öppnar det så ska vi ta och hämta min butik, eller gå in i butiken och hämta de här packsen. Vi har ett 125k-pack som jag fick från EA för att jag har varit lojal och spelat mycket FIFA. Många av er fick 125k-pack, alla kanske inte fick just det. Utan vissa kanske fick 55k-pack eller 50k-pack. För det är typ 3 grader, så här, första graden får du typ ett 45k-pack, andra graden 55. Och tredje graden så får du ett 125, vilket jag faktiskt fick, vilket är nice. Men vi tar upp de här, första spelare i fokus. Jag kan alltså sälja den här kotten. Det kanske är onödigt, tar vi walkout? Nej, det har vi inte, det var väldigt onödigt, jag gjorde den där. Men vi har vår första one star watch i dagens video. Det är Belgien, det är Centimit och det är en, jag tänkte säga Nangolan, men det är Tiemans 79 rated från Leicester. Kakan kanske har varit nöjd med honom, men det är inte jag i alla fall. 79 rated Tiemans, man kan fortsätta göra sån här SPC-er och bara lägga in massa monster wars och grejer. Men det är nice, första packet i alla fall. Andra packet, jag vet inte, jag kan inte prata idag och det fokuset är helt fel. Men andra packet för videon, ett gratis 125k-pack. Kan vi få en walker från det här? Ja, det får vi. Har vi någonting nice? Det är en Europa League-spelare, Kroatien striker Rebic, 88 rated, som jag fick på Bergenhausas konto i Weekend League Rewards. 88 rated Rebic, går inte för någonting, han är högt rated. Men det kan vara någonting mer i packet. Har vi någonting mer? Och det är Jahan Baksh och Inouye har vi. Nice. Så vi skickar lite klubben och massa andra spelare. De här tar vi discardar. Och det är det som är så nice. Det finns så jäkla många olika, alltså, spelare och kort ute just nu. Alltså det är helt sinnessjukt. Men i alla fall, ni alla vet att jag har hullit i mitt lag sen tidigare. Det här är hans stats under ett Weekend League, 31 matcher, 19 mål, 17 assister. Det här är utan tvekan den bästa spelaren i mitt lag. Han är mycket bättre än vad R9 är för mig. Alltså han är riktigt jäkla bra hullit. Men i alla fall, jag vet inte hur många av er som har koll på det gick för mig i Weekend League. Men vi kommer dit alldeles strax. Men först hämtar vi Division Rivals som är, jag kommer rank 2. Så vi tar och hämtar 225k-pack, vilket är nice. Jag vill bara gå in och kolla vilken rank jag var. Men i alla fall, Weekend League den här gången. Det här är en av mina bästa helger faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ni kommer se det just
nu, där, Elite 3 kom jag. Och då tänker ni, shit Jonkan, Elite 3, hur fan då? Det var länge sedan det kom Elite 3. Och ja, det stämmer. Jag tror att jag tar av mig hörlurarna så att jag kanske kan prata lite bättre. Det känns som att jag sluddrar väldigt, väldigt mycket. Men, jag spelade i alla fall ingenting på fredag. Jag tror jag spelade 2 matcher och vann de 2 faktiskt. Och sen spelade jag inget mer. Jag vet inte varför jag inte spelade, jag kanske gjorde någonting annat. Sen på lördagen tror jag har för mig att Sverige spelade något sånt där. Och då lyckades jag köra typ så att jag hade 6-1 tror jag. Jag hade kört 7 matcher totalt. Förlorade en match där och vann 4 andra på lördagen. Så 6-1, 7 matcher, eller 23 matcher kvar på söndagen. Jag tänkte att nu jäklar ska vi kötta. Det känns som att jag spelar bra, hullet är ny in i laget. Vi köttar. Så jag köttade verkligen, det gjorde jag. Fram till, jag hade 14-1 hade jag. 14-1 hade jag, yes. 14-1 gick jättebra, sen torskade jag matchen, eller 14-2. Sen körde jag vidare fram till 17-2. Alltså 17 vinster, 2 förluster, gick jättebra. Jag spelade liksom väldigt, väldigt bra FIFA. Vann matchen men förtjänade att vinna. En förlust kanske var lite BS, men jag förlorade den här matchen i alla fall. Men efter 19 matcher spelade, jag hade 17 vinster, 2 förluster. Och klockan var 21:30, 9:30 på kvällen. Och jag var tvungen att redigera 154 video. Jag skulle åka iväg dagen efter. Det tog lång tid och klockan var väldigt sent på kvällen. Så jag frågade en massa folk, olika proffs, Elias i AFC, Bergenhåsa, Oliver och så vidare, om de kunde köra klart mina matcher. För att jag ville ha bra spel och köra klart mina matcher för att kunna få en bättre rank, såklart. Men inget av dem kunde, så kollade jag runt och sådär. Och så höll jag på igen till Abbe som är en Elite 3 Gull 1-spelare som också är en följare här som valde att ställa upp. Men sen så såg jag att Hacke var live. Danne Hakkola, han var live. Och jag frågade honom, vill du spela mina matcher? Jag har 11 stycken kvar, är du sugen? Och han hade spelat klart sina matcher, så tänkte jag att jag kan väl fråga honom. Och det ville han, vilket var superschysst. Han lyckades alltså lösa Elite 3 belöningar. Han var nära att bli Elite 2 faktiskt. Det var 24 vinster och 6 förluster som blev det här i alla fall. Så stort tack till Hacke. Vet inte vem det är, så är det proffs för Hammarby som streamar ganska mycket och lägger upp lite YouTube-klipp. Det finns länkat högst upp i beskrivningen till Hackes kanal, som är tack för att han spelade klart mina matcher. Och jag har faktiskt mött Hacke tidigare i år och vann faktiskt över honom och sådär. Och jag frågade inte Hacke och alla proffsen bara för att jag vill ha extrem rank. Det gjorde jag faktiskt inte, utan det var mest för att, kan du snälla köra klart, jag har inte tid. Det är bättre med guld 1 än guld 2 och så vidare. Alltså det var mest för att jag hade inte tid att köra klart, och jag kände att jag hade ett sånt bra record för att bara kasta iväg det liksom. Och så blev det Hacke som löste Elite 3, som jag är jättetacksam för. Och nu har jag pratat jättelänge, men det vi får är 3 player picks, 1 Timon Season paket premium och 100k pack. Och det som är bra i de här packen och i de här player picks är att allting är Team of the Season. Så i ett sånt här player pick kommer vi alltså få en garanterad från Community, Team of the Season, Premier League, La Liga, Serie A, Ligue 1 och Bundesliga. Det kommer alltså komma upp 5 spelarval, en är garanterad från en av de där 6 ligorna. Sen kan det vara väldigt, väldigt mycket skit utöver det. Ni såg i gårdagens video från till exempel Bergenhåsa, ni fick Salah! Och hårdvis får vi någonting nice från det nu också. Min första elitbelöning i Team of the Season. Vad får vi för spelare? Kom igen nu, det är en... Okej. Ilicic och Bernardo Silva. Ja, Bernardo Silva tidigare lämnat in honom i en SBC. Och vi tar och väljer honom. Det är kanske en bra mjukstart här. Jag tar jättegärna en annan portugisisk spelare, om ni fattar vad jag menar. Då kör vi. Får vi en andra portugisiska nu? Cristiano Ronaldo, eller vad har vi för någonting? Verratti, Tadic och Diagne också, eller vad man säger här. Tadic har ju högst rating, Verratti och Schultz är ju från bra ligorna här faktiskt. Men vi tar och kör en Tadic, bra rating, 95 och 94. Kan vi avsluta med någon som är över 95 rating? Kom igen nu, någon användbar spelare. Vad har vi sista? Och vi har en, Ilicic kommer in där, Pablo Hernandez, Thiago Schultz. Jag kommer välja Thiago för ett kort är roligare än Ilicic faktiskt. Jag kommer inte välja Ilicic, utan vi tar Thiago. Inga användbara kort tyvärr, jag kommer inte använda någon av dem. Men det är högt ratade ifall att man vill göra någon annan SPC och så vidare. Vi fick även in lite mynt in till klubben. Och vad är det här? Daglig målsättning. Vad är det för någon? Va? Mästare? Okej. Okay. Oh ja, skitsamma. Vi går in till butiken den här gången. Och jag har ju ett Timo Thyssen-pack kvar, vilket kan vara jäkligt nice. Som vi sparar till sist. Nu tar vi och kör mitt 100k pack. Nu vi fick en walkout tidigare med Rebic. Vad har vi nu? Och det är en walkout. Let's go. Någonting nice? Är det man of the match det här? Det är man of the match. Vad för någonting? Åh, vem är det här? Ah, det är Sillesen alltså. Jag tänkte på Van Dijk, men Sillesen i Barcelona, 84 rated, säljer inte för någonting. Men det är så det är. Det är alltså tradable det här packet. Och vi har ingenting mer i packet, nej.
och ingenting i reserverna. Vi tar och skickar det där till Narnia, alltså att snabbt sälja dem. Och så kör vi bara att näst sista 120 kubbar kan vi få en back-to-back walkout. Adoris, Bonaventura och massa andra kottar, de vill jag inte ha, så vi tar och diskardar det där nu. Och så tar vi vårt sista 125k-pack inför Team of Season-paketet. Vad får vi nu då i vårt sista pack? Men va? Hur kan det inte vara walkout? Det är ju man of the match såklart för alla de här korten ut och så vidare. England, centimeter med det här? Från avsett Wimbledon, vet du om? Ja, jag tror det. Wagstaff, vem är du? Ja, skicka det till klubben, vi kan inte göra så mycket mer än så. Jäkligt dålig 125k-pack, medan 100k-packet var ganska bra om man jämför i alla fall. Men, Team of the Season paket premium, vi får tre spelare från Community, Premier League, Bundes, La Liga, Serie A och League A. Ni ser det där till höger, det kan vara så jäkla bra kottar och det kan vara så dåligt. Det jag inte vill ha nu är målvakter. Ge mig inga målvakter, ge mig någonting fint. Nu kör vi mitt första garanterat till season pack för i år. Vad har vi för någonting? Snälla nu, kom igen. Kom igen, det är. Och Son! Det är Son! Titta där! Jag tänkte såhär, vem är det här? 95 rated Son. Det här är jättebra. Jag tror det kostar mycket, hörni. Jag tror det kostar mycket. Son! Vilken kille! Vad har vi för någonting mer? Har vi någonting mer? Son! Jäklar! Och vi har Sarabi och Kenny Lala! Titta på Kenny Lala. Han går för 500k. Vad går Son för? Han går för 2 miljoner coins. Let's go. Vi får Son och Kenny Lala. Vad är det som händer? Jag har mycket coins i klubben nu. Vi har 2,5 miljoner coins för det här. Vad i helvete? Vad tycker ni? Ska vi köra med Son? Eller ska vi sälja honom? Wow! Mitt lag kan bli ännu bättre! Alltså, jag vet inte vad jag ska ta mig till. Son och Lala. Jag blev helt chockad så här. Vad finns det för sydkoreansk spelare? Och så hade vi ju Son. Jäklar vad nice att vi är lite den här gången. Tack så mycket, Hacke! Alltså, kolla på han. Son kliver in där alltså. Wow! Alltså, det första jag tänker just nu är att vi kan ju ta ner Hullit här. Så att Hullit spelar defensiv mittfältare. Och så tar vi in Son. Då kommer alltså Son vara någon typ av ytter, George Best Cam, R9 Striker och den belen på vänsterkanten. Uff, vilket bra lag! Om vi ska köra med Son. Alltså det finns många alternativ med Son. Alltså jag kan sälja honom så jag har 2 miljoner coins. Plus Kenny Lala på 500k, Sarabia lite grann också. Uff, hörni, nu kan vi ändra mycket i mitt lag alltså. Vi kunde inte avsluta på ett bättre sätt. Jag vet inte vad rewards jag kommer vara nästa weekly. Men jag hoppas att de gör någonting nice alltså, för att folk fortfarande ska spela där. För jag vill fortsätta spela FIFA. Jag tycker faktiskt att det är kul att spela FIFA om det finns någonting att spela för liksom. Så jag hoppas att de gör någonting nice faktiskt. Men stort tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte bort att lämna like för en Son i packet alltså. Wow! Alltså de skämtar, man skämtar inte bort det alltså. Det här är helt sinnessjukt. Men tack för att du kollade på den här videon, så syns vi i nästa. Ha det bra allihopa. Hej då!